Då ska vi gå igenom övningen grodan lite mer i detalj. Den dyker upp som en av alla de övningarna som kundaliniyogan erbjuder. Vi gör en liten walkthrough här, lite långsammare. Det är som så att när du sätter du dig på huk. Försöker få ihop så att hälarna krockar med varandra. Så att de kommer ner under baken och att du vinklar ut dina knän. Så att du vinklar ut dem åt sidan. Sätter ner händerna som stöd här. Tänker att du lyfter upp huvudet i den här positionen. Om du ställer mig på sidan här så ser du samma sak. Hälarna ihop. Sjunker ner. Sätter ner händerna som stöd. Lyfter upp här. Så om vi nu följer med på resan här. Så vad som händer är alltså att vi låter våra ben sträckas ut. Så att du sträcker ut dina ben. Så. Och du kommer ju dit det kommer. Kan du sträcka ut benen helt så gör du det. Men du sätter alltså inte ner hälarna här. Utan du försöker ha hälarna svävande lite grann ovanför madrassen. Händerna är hela tiden i kontakt med madrassen. Och här faller nästan huvudet naturligt ner in mellan armarna. Sen kommer du tillbaks ner. Gör resan tillbaks ner. Där kommer huvudet upp så att du tänker på att du får upp hakan här. Det är ganska vanligt att huvudet fastnar här nere. Utan kom upp hit. Lyft upp. Och fortsätt jobba här. Andas in när du sträcker upp. Andas ut när du kommer ner. Andas in när du sträcker upp. Andas ut när du kommer ner. Så funkar grodan. Effekten det sägs ha grodan är bland annat att den sägs transformera den kreativa energin som hör hem, som härbärgerar lite grann i det andra chakrat, sexualchakrat. Att när vi bokstavligt talat vänder upp och ner på oss själva, sträcker ut, får vi den här att liksom energin att sätta fart i kroppen. Sen är det ju som så, en del övningar i kundaliniyoga är mer utmanande än andra. Det kommer att vara så förr eller senare på din yogaresa. Kanske du sätter på övningar som, ja men det där funkar inte. Bra, då funkar det inte. Och då hoppar man över den. Så man ska aldrig så att säga pressa sig och göra någonting mer än vad man känner att man klarar av. Med grodan, snabb repetition igen. Hälarna ihop under baken. Händerna i. Lyfter upp huvudet. Andas in, sträcker upp. Huvudet faller ner. Andas ut, kommer ner. Och huvudet kommer upp där. Där har vi grodan. Lycka till med den. Quack, quack.